2. Kör! Logiskt ledningen, ett beauty av Jabba Ruder. Lucka till 2 mormor Susan. Det finns 3 konsors Ossian. Från tillägg. Där hittas snabbstartande 6000 Lego M. Inändigt 4 Humledals Bobby Clark, 5 Silver Ice. Avslutar med lucka, det gör 7 Glorias Bellis. Ett beauty av Jabba Ruder håller klar ledning. Stor lucka till 2 mormor Susan. Följer, det gör mitt i banan. Gottgående 6000 Lego M. 3 konsors Ossian hittas invändigt. Det kommer på utsidan nu även 4 Humledals Bobby Clark. Luckar ner till 5 Silver Eyes, 7 Gloria Spellis längst bak. Ett beauty av Jabba Ruder håller klar ledning. Kommer in i den första svängen. Lucka finns ner till en gottgående 6000 Lego M. Som tar upp jakten på ledaren där invändigt 2 mormor Susan. 4 Humledals Bobby Clark finns på utsidan. Jobbar bakifrån. Det gör även 5 Silver Eyes som är på väg via andra spår. Har fått upp farten. Kvar där invändigt hittas 3 konsors Ossian. Avslutar med jättelucka. Det gör 7 Glorias Bellis. Ett beauty av Jabba Ruder på väg till halvvarvspasseringen. Jagar där bakom. Det gör 6000 Lego M. Som har med sig stallkamraten 4 Humledals Bobby Clark. Jobbar i andra spår. Det gör 5 Silver Ice. Där invändigt hittas även 2 mormor Susan. 3 konsors Ossian. Lucka fortsatt till 7 Glorias Bellis. Vi närmar oss halvvarvspasseringen. Ett beauty av Jabba Ruder. 6000 Lego M utmanar nu via andra spår. 500 meters passeringen klockas. Gör detta till 3.49. Ett beauty av Jabba Ruder upp på utsidan 6000 Lego M. Som provar att överta kommandot när vi har snart har, när vi snart har varvet kvar till mål. 4 Humledals Bobby Clark hänger med som tredje samtidigt som vi får lilla skifte. 6000 Lego M tar över. Gör det för invändighet beauty av Jabba Ruder. Där följer 4 Humledals Bobby Clark. Uppe som fjärde nu 5 Silver Eyes där bakom med 2 mormor Susan. Längst bak i fältet det finns 3 konsors Ossian. 7 Glorias Bellis uppe som sjätte. Men det är fortsatt klar ledning för 6000 Lego M. Som håller ledningen för sina konkurrenter. 4 Humledals Bobby Clark uppe som tvåa. Följer invändigt gör ett beauty av Jabba Ruder. Men det är fortsatt ledning för 6000 Lego M. Som håller klar ledning på väg till 1000 meter. Och då får vi en cirka tid med Lova Öström i ledningen. Vi klockar denna kilometer till en cirka tid som ligger i krakterna kring 3.02. 6000 Lego M håller hand om ledningen. Där bakom jagar stallkamraten 4 Humledals Bobby Clark. Lucka till konkurrenterna. 5 Silver Eyes tar upp jakten via andra spår. Har invändigt om sig ett beauty av Jabba Ruder. Jagar bakifrån. Det gör en gottgående 7 Glorias Bellis. Sedan lucka ner till 2 mormor Susan. Avslutar det hela. Det gör 3 konsors Ossian. Det är med 6000 Lego M som leder. Snart halvvarvet kvar. Där bakom är det 4 Humledals Bobby Clark som jagar uppe som tredje nu 5 Silver Eyes. Jagar mellan hästar, det gör även 7 Glorias Belly som har fått upp farten, lägger sig som fjärde. Där invändigt ett beauty av Jabba Ruder. Jättelucka till avslutande 2 mormor Susan, 3 konsors Ossian. Då kommer vi in i slutsvängen tillsammans med 6000 Lego M. Jagar där bakom, det gör 4 Humledals Bobby Clark. Denna duo är en bra bit före sina konkurrenter. Det är 7 Glorias Belly som tar upp jakten längre ner. Där invändigt 5 Silver Eyes. Så nu får fjärde platsen 7 Glorias Belly uppe som tredje. Tar upp jakten på ledarduon som strider mellan varandra. De har snart 300 meter kvar till mål. Ut i andra spår 4 Humledals Bobby Clark. Fortsatt ledning 6000 Lego M. 7 Glorias Belly som har fått upp farten som tredje. Har med sig 5 Silver Eyes längre ner. Vi närmar oss upplopp som rakan tillsammans med Madde Duon, 6000 Lego M, 4 Humledals Bobby Clark. Det är 7 Glorias Belly som tar upp jakten längre ner, har med sig 5 Silver Eyes. Vi kommer in för upplopp, det lovar Öström i ledningen med 6000 Lego M. På utsidan 4 Humledals Bobby Clark, de är i princip jämsides. Här kommer även 7 Glorias Belly som jagar längre ner, närmar sig steg för steg. 6000 Lego M, 4 Humledals Bobby Clark ut i tredje spår, 7 Glorias Bellis
som tar upp jakten på ledarduon, snart 100 meter kvar. 6000s Lego M med 4 Hummeldals Bobby Clark följer med där bakom. 7 Glorias Bellis testar i spåren. 6000s Lego M fortsatt med grepp om det hela. 4 Hummeldals Bobby Clark lägger sig i ledarryggen där bakom. 7 Glorias Bellis som testar en sista gång. Kommer snabbt via spåren. 6000s Lego M. 7 Glorias Bellis testar med det 6000s Lego M. Diskvalificerad nummer 5, Silver Ice, Milla Andersson, Andreasson.